Nu kör vi. Ja, vi börjar väl lite från det nyaste här nu då. Ny platta februari, Dead Dawn. Och så var ni ute och turnerade med Amon & Amarth. Det måste ha varit sjuka veckor i USA, va? Var det? Ja, ja. Och innan dess gjorde vi med Behemoth och Abbott i Europa. Ja. Slutsålt överallt. Men hur var de 6 veckorna med Amon & Amarth på i USA då? Helt sjukt. Eller sjukt, det var normalt. Det var ganska normalt. Det var 98% av giggen var slutsålda, över 2000 pers. Men jäklar. Men de har kört, alltså Amon & Amarth har kört i det fördolda. Det är det jag gillar med sådana band. De bara kör och så bara pang. Samma sak som Millencolin. Ja, precis. De säljer ju Australien och det finns ingen media, alltså coverage. Nej. På sådana där band. Nej. I svensk media. Och de bara kör och bara pang, så bara blir det. Och det är det som är coolt när man jobbar i fördolda. Ja, visst. Och det är det. Och där kom vi med på ett hörn. Ja. Och nu har ni precis kört här på Sweden Rock festivalen. Vad är ditt bästa festivalminne genom tiderna? Ja, för mig personligen var när vi var och spelade med Maiden i Kanada. Det var några Europaspelningar, det var vi supportade Iron Maiden, vad heter det, år 2001 eller 2000. Sen kom vi från Kanada direkt till Wacken. Och jag var så jävla, jag är flygrädd så jag sov inte. Så jag somnade med min gula Expressen-tröja på en kulle. Och så var det någon som rufsade om mig. Och så tittade jag upp och så står Dee Snider där med sina vässade tänder bara. Och vi har gjort en cover på. Ja. Han ville att jag skulle gå upp och sjunga med honom. Och så tittade jag upp bara. No sir, I'm too afraid. Och så somnade jag för jag var så jävla trött. Han bara, rest in peace buddy. Och det var så jävla coolt. Så jag vet inte om jag ska vara stolt över det eller inte. Att jag bara dissade snubben på plats. Men det hade varit coolt. Ja, det var coolt. Så det är mitt största minne. Vilken var det festival ni hade varit på där i Kanada? Vad hette den? Nej, det var gig alltså. Det var Maiden gig. Vi supportade Maiden i Kanada. Sen åkte vi över och Maiden spelade på Wacken. Mm. 97. Right. Men jag var helt slutkörd efter resan. Jag satt och söp. Ja, jag kan förstå. Jag är flygrädd. Så bara väcks man av Dee Snyders tänder. Vill du vara med och spela? Och jag bara, nej. Jag ska sova. Tyvärr. Och han bara, fucking great. It's cool, buddy. Sleep tight. Och då bara, yes. Och det bär man med sig. Det kan vara bra eller dåligt. Ja, jag vet inte. Vad fan är jag. Jag träffade några av era fans här ute nu som jag gjorde lite intervjuer med också tidigare innan gigget. Och då sa de någonting som de tyckte att jag skulle fråga om. Så jag vet inte riktigt vad det här handlar om, men det låter riktigt sjukt så jag måste prata om det. Bajsligan skulle jag fråga om. Bajsligan? Vad? Det var ett gäng vi hade 86, 85, 87. Vi var ett par grunge-skjortor som lyssnade på dödsmetall och Exodus och vi sågs alltid på T-centralen när vi skulle ut. För då var det alltid hårdrockare mot syntare. Det fanns ingen, det fanns ingen hiphop då. Nej. Och då var vi ute. Det fanns skinheads, hårdrockare och syntare som brakade ihop. Men man visste var gränsen gick. Och det var bajsligan. Vi sågs alltid på T-centralen. Okay. Och bara gled runt och bara lyssnade på metal och headbang och blev fulla på folköl och dextrosol. The good old days. Så det var bajsligan. Okej, okay, ja. Det var intressant. Och ingen rörde oss. Nej, det var asgrymt. Ni var sjukast av dem allihopa. Ja, vad fan. Men det var syntare mot hårdrockare. Ärlig fight liksom. Då slogs vi med vad heter det? Alltså, bergsprängare. Bergsprängare. Vi kan spela högre. Men då utvecklades liksom bergsprängare. Ja, ja, ja. Bergsprängare. Ja, så var det. All right. Jag tycker det här är jävligt häftigt alltså. Kunde du din vildaste fantasi tro
att när du väl började alltså, så att du skulle göra en egen genre, Swedish death metal liksom. Nej, det var ingenting vi tänkte på i början, utan det var bara var hårdare än alla andra. Sen tänkte man det, vi satt i replokalen och gjorde demos. Sen hade man tur att det var ett, något skivbolag som Erik i det här fallet som vi vill göra en skiva med. Mm. Coolt att göra en skiva, det var det bästa man visste. Mm. Du vet, bara ha en demo själv, det var ju så här, det här har jag gjort. Mm. Sen har jag en vinyl i slutändan, 91. Det var yes! Ja, sen är det, och det har ju följts åt varje gång, nu 27 år senare så sitter vi här, tar en bira, snackar skit. Vet, inte skit, men vi snackar. Ja, lite bajsligan blir lite skitsnack. Nej, jag ska bajsa snart. Men i alla fall, man bara röjer. Ja, just. Och det är samma feeling. Ja. När du har nya skivan i handen så... Det är samma sak. Det är därför vi gör det. Men alltså, fick du reda på något sätt att liksom, nu har de döpt det till en egen genre och ni är liksom en av de grundarna som har faktiskt har startat upp det? Ja, men det kan ju vara att man är liksom... Man får ett tryck över axlarna, men det har vi aldrig tänkt på. Okay. Gör vad du gör och sen är det någon som gillar det så fine, du vet. Någonting som jag tycker också är häftigt är att ni hade ett samarbete nu... Går ju lite tillbaka i tiden såklart, men med alltså Kungliga Operan, och det blev ju en jättesuccé där, On Real Estate. Hur började det, tänker jag? Nej, men det var två koreografer som ringde upp oss och man ville ju på en gång. Jag bara, vadå, det här är inte death metal, klick. Jag bara, men det här kan vi göra något av, så, och det blev det. Ja. Och sen har vi ju bara fortsatt. Och det finns ju liksom footage av det. Men det är ju någon som inte har klarat av att få ut det. Okej. Och det ingår i den här processen som vi håller på med nu. Ja. Det tar alldeles för lång tid. Det är så jävla amatörmässigt gjort. Men det finns. All right. Ja. Och det kommer släppa om 20 år liksom. Men det är ingenting. Det må så vara. Mm. Men vi är headbangers så vi kör på nu. Med det vi gör. Precis. Men det var coolt. Ja. Idén var ju grym. Det skulle ju varit i London och Madrid. Men sen bytte de operachef. Och han var inte alls intresserad av det. Så de la ner projektet. Okay. Det var ju tråkigt för det var ju en succé. Ja, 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 ja för fan. Men vissa fattar inte sånt där. Nej. Det är som vanligt. Men det var ju 10 år sedan. Liksom. Ja, jo, det var det. Men det var grymt. Det var grymt. Ja. Min kollega, det här är lite kul, för just nu har du suttit och bjudit på en bärs här förresten och får man tacka för det. Min kollega Nicke Borg, yes. Han sa så här, men fan när du snackar med LG, fan, snacka öl. Ja, det ska vi göra Nicke. Fan, när är klockan till dig? Skitbra. Vad händer, vad gör du nu här efter Sweden Rock då? Vad ska ni göra då? Sweden Rock är den andra festivalen. Vi har typ 21 festivaler i år. Vi var i Pilsen. Okay. På tal om öl. Ja. Då fick vi en visning på Urkel. Pilsner Urkel. Ja, där all Pilsner Urkel öl görs. Och fick smaka på den opasteuriserade ölen. Där det finns jättemycket bakterier. Ja. Och allt. Men ölen smakar som den ska. Och den var så kall och god. Okay. Och där jobbar en 80-årig snubbe. Han har jobbat där i 50 år. Uh-huh. Som hällde upp ölen till oss. Och det var ingen som blev sjuk. Och de det är svårt att förklara i radio här. Uh-huh. Det finns vissa ringar som blir kvar. Och det finns det inte i den här till exempel. Okej, alltså som man kollar i skummet då? Eller? Exakt, skummet ska ligga. När du har druckit upp ölen ska skummet ligga som en julgran. Ja. Det ska bara vara vitt. När de skickar ut det från Örkel så kollar de det. Mm. Och sen är det upp till köparna och distribuerare. Mm. Så om du köper en Pilsner Urkel på bolaget så har den... Liksom, det ska inte förvaras varmt. Det ska förvaras kallt. Men det är ju varmt ut på systemet. Ja. Men det är upp till
köparna. De, när du lämnar Örkelbutiken så ska det vara högsta klass. Ah, ja. Och vi har, som jag sa, i USA, mikrobryggerier. Ah. En öl kan vara 40%. Och det kan vara vargblod och det kan vara kräftblod. Och... Men det smakar bira. Det är så jävla sjukt det där. Alltså. Jag är mer vodka. Allt utom Absolut. Och skumma polska... Ja, liksom, vad fan heter de? Kommer inte få vad de heter, står de alltid som. Smolovskaja och... Smirnovodka. Milodrag. Ja, men super. Och ni drar vidare härifrån, vart sa du? Är du efter det här? Ja, vissa åker hem imorgon. Ja. Vissa åker till hotellet. Ja, vi stannar. Mm. För vi ska kolla på King Diamond och... Och njuta lite. Så sen nästa helg så spelar på onsdag, så är det vi, Danko Jones och Holvit. Right, tre band. Vi kör i Bergen. Och det är slutsåld. 8000 biljetter. Holvit är så jävla... Alla hatar dem, men de säljer slut överallt. Ja, Danko Jones dricker väl inte, så han får inte dricka någon vodka. Jaha, jag ska dricka med honom. Vi var i Toronto nu. Han dricker. Då är vi och Danko Jones och Volbeat. Mm. Och den konserten är slutsåld. 8000 i Bergen. Bor ens 8000 i Bergen. Nej. Ja, jag känner mig rätt nöjd där. Sen drar vi till Copenhagen ja. Efter, och sen drar vi till Dockum och Open Air. Det blir mangel. Det blir det. Fullt upp för headbangs. Tack så jättemycket för den här intervjun och skål på dig. Jag vet inte om det plastglasen hördes där. Men